Lennart är en företagare som nu går bra för. Han behöver utöka sin personalstyrka, men han har ett problem. Han vet att det innebär veckor med extra arbete. Att skriva en jobbannons, ta hand om kanske hundratals CV, läsa dem, sålla ut det bästa, göra tester, intervjuer och kolla upp referenser. Han kommer ihåg den senaste missen, vilket ledde till slöseri med pengar och tid samt utebliven omsättningsökning. En dag på företagarklubben så berättar hans vän om ultimat rekrytering och Roger, som hade hjälpt honom med flera lyckade rekryteringar. Han tog hand om allt och presenterade 2-3 ultimata kandidater. Det är som att ha en egen HR-avdelning. Han har ett eget online-system och han... Okej, jag litar på dig. Ge mig hans nummer och e-mail. Här är e-mailen. Här kommer hemsidan. Och telefonnumret. Oj, det här var precis vad jag behövde. Underbart. Tacka så väldigt mycket, min vän.